våre gjest i dag har varit borta ur rampljuset ett tag och är Sveriges mest erfarna profiler. Tillåt mig presentera professor Sebastian Berg. Bara vi söker en kyling. De hittade en pojke i skogen för några dagar sedan mördat. Jag försöker skydda dem jag älskar. Stanna! Polis! Polis! Stanna! Det är om något stämmer inte med mördarens profil. Bevisen pekar åt ett håll. Jag är ledsen, Sebastian. Stämmer inte. Visa något. Varje natt så dör de.